Eftersom att jag har mitt zoomobjektiv nu så kanske det är lite suddigt. Men just nu sitter jag och väntar på William, roten, er en rot och roten. Jag kommer med flygplanet. Han har flygit någon typ av B-klass. Så att det är lite förseningar och sånt. Men det är, betalar man inte bra biljetter då blir det lite hipp som happ. Tiderna inte håller. Tiderna stämmer inte riktigt då. Det är lite små problem och vindarna och... Och så är det inte de största planen heller, så att då går det lite långsammare. Och... Men så nu sitter jag och väntar på honom. Hoppas jag inte är suddig nu. Kanske jag kan släppa det här. Annars är det bra. Undrar om det är bra kvalle. Det kanske är. Men fan, mitt andra objektiv kommer på... Det står att det skulle komma på torsdag. Och då är det inte så mycket zoom. Ja, jag håller annars på och flyttar. Flytta lägenhet. Ska har väl fått över alla möbler. Det är väl bara tvn kvar. Roten skickar nu. Då ska vi se vad han håller på och gnäller om. Fan, SAS är sämst. Sämst jag varit med om. Tog typ 1:10 och brukar flyga. Och det brukar ta typ 45 minuter. Ja, roten. Betala dyrare biljetter så blir det ingen strul. Skriva taximetern tickar. Nej, sen ska jag nog städa bilen. Och lite små saker idag. Men ja, jag längtar efter mitt andra objektiv. Då kan jag börja vloggish. Det här objektivet är tänkt för att filma fåglarna. Alla fåglar i slow motion. Och ja, kanske sitta i någon buske och spionera på människor som ut och går. One word, what after the weather? Nu kommer han ju. Kolla på han. Upp nu. Han, det är fel objektiv, va? Fan, vad grisig bil. Jag vet. Jag håller på och flyttar. Vad håller du på med? Lite nära. Kör nu, jag är sen. Ja, vad ska du då?